Det här är Mi Wi-Fi Repeater 2, den perfekta produkten för att förlänga och förstärka signalen på ditt Wi-Fi. Hallå allihopa, Rickard här från mistore.se. Och idag ska vi som sagt ta en titt på den här lilla produkten som heter Mi Wi-Fi Repeater 2. Tack vare de två inbyggda antennerna i vår repeater kan du eliminera zoner som inte har täckning i ditt hem eller på ditt kontor. Den kan ansluta upp till 16 enheter och levererar en snabb och stabil signal på upp till 300 megabit per sekund. Och ni kanske undrar, hur funkar den liksom? Hur sätter man igång den och så? Jo, den har ett skydd här för ett USB. Och USB:et sätter ni antingen in i en grendosa som har ett USB-uttag, eller så använder ni endast bara er mobilladdare. Adaptern till den som ni sätter in i själva uttaget, den kan ni koppla in själva repeatern i. Vår repeater är självklart kompatibel med alla routrar ute på marknaden. Och det är värt att bara poängtera att den ersätter ju då inte ett modem eller en router, utan den fungerar endast som en förlängare. Vill du veta någonting mer om våra Mi Wi-Fi Repeater 2 eller någon annan produkt, så besök mistore.se.